Är du lejd av att klippa plena? Är det mycket mossa? Vi har ett brett utvalg av robotklippare för huskvarna som tar allt ifrån små enkla areal upp till stora komplexa områden. Vi har fyrhjulsdekkere som går lika bratt som underrinne på en hoppbakke. Vi har vinterlagring för dem som ønsker det. Vi tar allt av service, reparationer och vedlikehold upp i hegra. Och vi tillbyr en komplett pakke där vi tar installeringen och uppstarten och hela grejen så att du inte tänker göra något själv.